och välkomna till Retromelo. Det är dags för Melodifestivalen igen. Ja, Lennart. Vilket år är det nu? Det är 1996. Oj, så långt. Hur är läget med dig, Harry? Det är bra, Lennart. Jag är väldigt, väldigt förväntansfull för det här året. Det är jag med, faktiskt. Det är den 24/2/1996. Pontus Gårdinger och Siv Malmqvist är programledare. Ja. I det jag kallar för förfrysningsfestivalen. Det är ett istema nämligen som begränsar oss här. Wow. Ja, för det är ju väldigt mycket isdekorationer. Det är till och med skridskodans till att börja med. Oj, ja, det var det jag. 1995 så skickade vi Jan Johansen med Se på mig. Och han, det går ganska bra. Han kommer med 4-5 eller någonting. Nej, jag tror 4 tror jag. Ja. Eller 3, jag har lite glömt faktiskt. För 1995, ja då hände det här. Ja, 1995 vinner ju Norge, Nocturne. Ja. Så det innebär att den som vinner 1996 får åka hela vägen till Oslo. Ja, så är det. Det börjar lite grann med ett skämt där både Pontus Gårdinger och Siw Malmkvist kom in i klänning. Precis. Något som gjorde mig väldigt bestört 1996 för att de hade ju snott det skämtet rakt av från Oscarsgalan. Ja, året innan, det är Carrie Fisher och Martin Short kommer in och gör exakt samma skämt med samma skämt och allting. Nej, och samma text. Ja, till att börja med fast är det exakt samma. Jag irriterar mig på jättemycket fortfarande. Jag kan inte se det här med Siw Malmkvist och Pontus utan att tänka på det. Jag tror det är inte många som ser Oscarsgalan här i Sverige. Så nej, du är jag få. Tillhör ju dem. Framförallt då gjorde jag verkligen det. Ja. Och Lennart, om det ska vara någon mening med det här så måste man ju bedöma låten också. Ja. Ja. Och hur gör vi det då? Om båda gillar låten. Då är det en flipp. Flipp, ja. Och om båda tycker illa om låten. Då är det en flopp. Och om ingen, eller om vi tycker olika. Ja, det händer ju faktiskt. Ja. Det är en plopp. Ja. Bra. Då men vi drar igång det här då. Ja. Bidrag nummer 1. Okej. Ja, då är det dags för bidrag nummer 1 och det är ju då Peter, Lasse, Nick, Janne och Lennart. Och det är ju då Peter Lundblad, känd för att ge apan i dig en chans, eller framförallt ta mig till havet. Ja. Sen har vi då Lasse Kroner, det är nästan kommentarerna överflödiga, programledare säger jag. Bingolott och Dobido och allt möjligt sånt där. Och varit programledare för Melodifestivalen också. Precis, innan det. Nick Borgen, väldigt och, kämpekänd. Också känd inom Melodifestivalen i sammanhang. Ja. Norman. Kämpekänd. Ja. Sen har vi Janne Bork. Bark. Han var med i Triad och sjöng Tänd ett ljus bland annat. Ja, just det, var han, ja. Och så har vi då Lennart Gran som är känd för att vara sångare i Chains. Ja, det stämmer ju. Som också var med i Melodifestivalen 92. Ja, kommer jag väl ihåg. De här killarna har ju startat ett gubbgrupp som jag kallar det för. Och det var ju samma sak som föregående år 95. Då hade vi ju fenomenet med Lindbom, Bark, Ådal och Stolt. Just det. Det är lite grann samma sak här. Ja, Bark var återkommande där. Ja, precis. Han bilda en ny gubbgrupp, eller farbrorgrupp kan man säga. De sjunger om gör någon glad, och det gör de upprepade gånger. Det är en supergrupp, men låten är allt annat än super, har jag skrivit. Det är enahanda och repetitivt. Så det här är inte så bra. Vad är det då? Det är ju då en flopp från min sida. Okej, för mig är det också en flopp. Jag är inte så imponerad av varken sång eller framförande. Det är en glad melodi, men väldigt lätt bortglömd. Det är en lättviktare, så att det är en klar flopp. Vi går vidare här i livet. Ja, ja gärna. Om jag kunde svara. Som sång nummer 2 har vi faktiskt en sångare som heter Andreas Lundstedt med sången Driver dag faller regn. Och jag har alltid undrat vad det betyder. Ja, jag förstår inte. Det låter väldigt poetiskt. Det är väldigt poetiskt. Icke svensk. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Jag tycker faktiskt att det är en mycket fin ballad. Känslosamt framförd av en duktig sångare. Finstämt med bra text har jag skrivit här. En flipp. Det är faktiskt en flipp från mig också. Jag brukar kalla det här för det här imorgon är en andra dag del 2. Ja. Det är lite grann, det är samma ljudbild på något sätt för mig. Och jag tycker det låter väldigt likt. Ja. Sen tycker jag det är bra. Jag tycker att Andreas Lundstedt sjunger väldigt bra. Och han är ju väldigt ung här. Och det är väldigt, han är väldigt första gången han är med. Han kommer ju komma tillbaka.
många gånger. Ständigt och jämt. Ja. Gubben i lådan. Ja. Ja. Nej, men det här, jag tycker det är bra. Det är en låt man faktiskt kommer ihåg. Ja, det är det. Så, ja. Det är som man alltid har varit förvånad över texten eller titeln. Ja, jag har aldrig fattat vad det betyder riktigt. Nej. Men det är inte upp till mig. Det är poetiskt. Det kan vara svårt för mig. Jag vet inte. Då går vi till trean. Det gör vi. Från en debutant till en veteran i sammanhanget. Ja. Lotta Engberg är tillbaka för femte gången med Juliette och Jonathan. Ja. Det kan vara hennes bästa mellolåt tycker jag. Mm. Faktiskt, jag tycker den här... om man har lyssnat på våran podd, vilket jag hoppas att folk gör, så är jag ju lätt kritisk mot Lotta Engbergs tidigare insatser. Ja. Vissa av dem. Ja. Men den här... Det här är bra. Ja, det. Jag gillar att den är så berättande. Mm. Det är nästan en story på något sätt som hon sjunger om Juliette och Jonathan. Ja. Gillar jag det mycket. Så det är, även om det är liksom ett dansbandsdrabbel egentligen. Ja. Men det är bra dansbandsdrabbel. Därför är det en flipp. Jag har skrivit här att det är en flipp helt klart. Detta är en låt som har blivit mycket känd och populär även i Finland. Mm-hmm. Fint tolkad av den finska sångerskan Anna Eriksson. Oj, oj, oj. Och jag förstår varför. Och jag förstår också att Lotta Engbergs version inte är den enda som är bra. Låten är också bra. Ja. Så att jag ger en klar flipp. Ja, härligt. Ja. Då går vi vidare. Ja. Sång nummer 4 har vi One More Time, artisten eller gruppen, med sången Den vilda. Ja. Och det är en fin och lugn ballad med en vacker text och duktiga sångerskor. Det är inte mycket mer att önska faktiskt för mig, så att jag ger den en klar flip. Ja, det är en flip för mig också. Mm. Det här är ju väldigt mycket 1996 också. Oh. Det var ju så här låt, det ser man när man kollar på Eurovision sen. Mm. Att topp 3 låter ju likadant brukar jag säga. Oh. Det man kan säga som en kul anekdot till den här låten, att det finns en cover på den här. Oj. Som heter Den politiske vilden. Nej. Om Gudrun Schyman. Är det hon som sjunger? Nej, det tror jag inte. Jag får inte om det är som sjunger, men det finns en version som heter Den politiske vilden. Nej, vad roligt. Den vill jag höra. Jag är med, för det är reda på den. Oh. Ja, nej, men det här är jättebra. De är helt fantastiska. Den här låten är ju, har ju levt kvar. Den har överlevt precis som Gribi Dag faller regnar. Precis. Det är en klassiker. Det är två minnen från den här festivalen som man inte glömmer så fort. Absolut, vi ser för nästa låt ett minne. Ja. Melodin nummer 5 är Elinor Fransén. 17 år är hon här. Ja. Och sjunger Finns här för dig. Mm. Jag kan säga att Elinor, hon kommer tillbaka år 2001 med en låt. Oj. Hon jobbar numera som socialsekreterare. Mm-hmm. Hur är själva låten då? Jo, den är ju tråkig. Mm. Alltså det här är ju... Jag vet inte, det är sån där låt som inte sticker ut på något sätt, som bara finns där och bubblar. Och det skänker mig ingen... Bara säga sorg eller glädje. Så det är något som går mig helt obemärkt förbi. Därför är det en flopp. Ja, för mig är det också en flopp. Mm. Det är en dussinlåt som varken fastnar i minnet eller växer. Nej. Trots flera lyssningar. Mm. Jag har gett en chans, men det är en flopp. Ja, så är det. Ja. Då får vi se ifall vi tycker detsamma om melodi nummer 6. Ja. Och så låt nummer 6 är med Inger Nordström som sjunger låten Gråt inte. Nej. Och det är en tråkig melodi som sänker humöret på alla som tidigare var glada. Hon sjunger ju titeln Gråt inte, men det gör jag faktiskt efter att ha hört låten. Så att det är en klar flopp. Ja, du tog till tårarna alltså. Ja. Det gick aldrig så långt med. Det är en flopp för mig också, men det här är ju ett jättetråkigt. Och det är lite grann samma som Elinor Fransens bild. Ja. De sjunger vackert båda två. Det kan man inte ta ifrån dem. Och det är bra artister, men det är fel låtar. För precis. De är tråkiga och... lite tomma. Och för detta är ändå en melodifestival. Man meloditävling. Att, ja, det ska vara crème de la crème. Inte tråk de la tråk. Vad bra, ja. Bra uttryck. Ja. Vi går vidare. Ja. Ja, då är det dags för Henrik Åberg att sjunga
du är alltid en del av mig. Henrik Åberg kom ju från Sikta mot stjärnorna. Ja. Så som många artister gjorde 1996 och 95. Ja. Det var ju då där det vaskades fram nya talanger på den tiden i Sverige. Jo. Det är något som senare togs över av Fame Factory för att senare tas över av Idol. Ja. Men nu är det i alla fall det här som gäller. Henrik Åberg, han vann ju väl, tror jag, på Sikta mot stjärnorna genom att vara Elvis. Och han är väldigt duktig på Elvis, vilket han gör fortfarande. Han tränar fortfarande som Elvis. Wow. Och den här låten är... Tycker faktiskt att jag är bra. Oh. Jag tycker den är bra. Alltså jag tycker inte den är... Den är kanske inte någon superbra, men den är fin. Jo. Och därför är det en flipp. Ja, det måste jag hålla med om. Det är en flipp. Det är en fin poplåt med en bra sångare som du säger ser ut som Elvis. Mm. Men det är inte hans enda fördel. Det är en bra låt som är klart godkänd, både vers och refräng. Mm. Så att den håller. Vi flippar båda två. Det gör vi. Ja. Det är lika bra. Ja. Framförallt så låter han som Elvis, tycker jag. Ja, det gör. Och ser ut som Elvis. Ja, han går som en karl. Ja, gud. Ja. Vi kör vidare. Ja. Nummer 8 är med Frank Årdal som sjunger Tårar från himlen. Tyvärr, jag tycker det här är en patetisk text och dålig melodi överlag under all kritik. Speciellt när Frank pratsjunger och wailar. Han har faktiskt inte så jättebra röst heller. Det är en flopp. Ja, det är en flopp. Mm. Jag undrar när skrikfesten ska sluta. Oh. Den pågår i 3 minuter och det är minst 2 minuter och 38 sekunder för mycket. Ja. Ja, det är bara ett gap och skriklåt. Jag hatar gap och skriklåtar. Jag förstår det. Det här är bland det värsta jag har hört. Oh. Usch, ja, bort med den här. Ja, absolut. Då har vi Lotten Andersson och Magnus Sjögren som sjunger melodi nummer 9. Och det är då, vad är du? Mm. Eller vad är du eller var är du? Vad är du? Vad är du? Ja. Lotten Andersson är ju en tidigare olympisk simmare. Wow. Ja, det kan man tro. Och låten är rivig. Ja. Den här låten är jättesvår, tycker jag. För att de rappar lite och de sjunger och det känns nästan lite experimentellt på något sätt. Jo. Vilket ju då kanske inte passar i det här sammanhanget riktigt. Mm. De sjunger bra och de vill nog väldigt mycket. Ja. Men det landar inte riktigt. Nej. Därför är det tyvärr en flopp. Ja, det är en flopp för mig också. Och det är en mycket ansträngande melodi som är ganska enerverande efter ett tag. Den tål inte många lyssningar. Sångarna är dessutom onödigt högljudda, kanske för att de inte har något att förmedla. De måste dränka den obefintliga melodin i ett oljud. jag är ledsen, jag är väldigt negativ. Ja, det får man vara. Ja, det är en flopp. Det är det. Ja. I melodi nummer 10 så träffar vi Mårten Eriksson som sjunger Förlorad igen. Det är en rolig och lite annorlunda sångare som ser ut att halvsova när han sjunger. Men melodin är inte helt tokig efter ett par lyssningar. Så att jag har faktiskt gett den en flipp. Ja, det är faktiskt en flipp från mig också. Wow. Och det innebär att vi har haft exakt samma alltså för första gången. Och inga ploppar. Inga ploppar, bara flippar och floppar. Och vi har tyckt likadant. Lustigt. Konstigt. Första Men gången. Jag tycker den här låten är jättebra. Ja. Den kanske förlorade lite grann, för det kanske skulle varit en mer karismatisk sångare, jag vet inte. Men den är jättebra. Mårten Eriksson jobbar som producent, skriver massa låtar, bland annat åt din favorit, Alexander Rybak. Oj, det visste jag inte. Och Roger Pontare hörde jag något om. Ja, precis. Så han är liksom, jobbar ju med musik. Wow. Och han är jätteduktig. Och det är en bortglömd pärla nästan. Den är helt bortglömd. Mm. Ska vi gå vidare och knyta ihop den där sängen? Kan du gärna titta på resultatet bland annat? Absolut, Lennart. Då gör vi det. Ja. Retromello. Då ska vi prata om resultatet då. Då är det ju som det alltid nästan är i svensk melodifestival, att det är 5 låtar som åker ut och 5 låtar som går till en finalomgång. Ja. Och de 5 låtarna som åker ut, det är de följande. Mm. Det är ju då det här farbrorbandet. Peter, Lasse, Nick, Janne och Lennart med Gör någon glad. De blir utslagen. Och det var en flopp för oss också. Det var en flopp, så det var inte konstigt. Nej. Sen Elinor Fransén finns här för dig, utslagen. Också flopp för oss. Ja. Mm. Ingen Nordströms gråt inte, utslagen. Flopp för oss också. Lite mer förvånande är ju för att Henrik Åberg, du är alltid en del av mig, att den är utslagen, tycker jag.
Ja, det var konstigt. Ja, den gillar vi faktiskt. Ja, det gjorde vi. Och det har faktiskt blivit en klassiker med begravningar och sånt. Ja, har jag hört. Precis. Sen har vi då Lotten Andersson och Magnus Sjögrens Vad är du? Den är också utslagen. Ja, det var också en flopp. Sen, hur placerades resten då? Jo, då kommer ju då Frank Ådahls Tårar från himlen på femte plats. Det var en flopp för oss. Där tycker jag det kunde ha haft Henrik Åberg. Ja, absolut. De borde byta plats. Ja. Sen har vi Förlorad igen, och då är ju då Mårten Eriksson som kommer på en fjärde plats. Det tycker jag, det var bra placering för honom. Juliette och Jonathan med Lotta Engberg i trea. Ja. Driver dag faller regn blir tvåa med 48 poäng. Ja. Och Den vilda vinner ju överlägset med 71 poäng. Oj, så många poäng. Ja. Vad heter det? One More Time heter de. Som får åka till Norge och representera Sverige. Och det gjorde de ju bra. Jag tycker det. Harry, jag måste fråga dig så här. Vilken är din favoritlåt den här kvällen? Om man inte får välja Den vilda. Oj, okej. Okay. Då var det värre. Då måste jag nog faktiskt säga. Jag måste nog säga Lotta Engberg där. Ja, Juliette Jonathan. Ja. Ja. Ja, du då? Jo, men jag skulle nog säga Förlorad igen. Ja, okej. Okay. Mårten Eriksson. Men den är bra. Ja. Men jag har alltid lyssnat på Juliette Jonathan, Lotta Engberg och Anna Eriksson i Finland. Ja. Vi kan tillägga att Siv Malmqvist och Pontus Gårdung gör ett litet sångpotpurri. Det ska vara lite roligt hela tiden, men ibland landar det inte riktigt. Nej. De gör ett sångpotpurri där hela låten är låttitlar. Som är halvroligt faktiskt. Men annars tycker jag de var helt okej som programledare, men inte mer än så. Men kanske lite föråldrad humor idag. Det kan vara så, tidens tand har ju gnagt lite grann. Jag tror det också, och vi har lite högre krav för slagen och Eurovision och Melodifestivalen har ju blivit bättre och bättre. Ja, under alla år. Men jag tycker ändå att man ser en väldig utveckling på 90-talet. Ja, till det bättre faktiskt. Det är mycket bättre än för 10 år sedan. Rent showmässigt är det bättre. Men sen har ju innehållet varit bedrövligt, så det här är ju faktiskt bättre år än vart de senaste åren. Ja, absolut. 96 är ett bra år. Ja, det är det. Faktiskt. Jag säger bara Lena Svahn kom. Don't come back. Nej, det gör han inte. Ja. Men det var Melodifestivalen 1996. Ja. Något att tillägga, Harry? Nej, det var faktiskt roligt att göra. Och jag är mycket förvånad över att vi inga ploppar. Men vi är samstämmiga helt enkelt. Ja, vi är ju det. Det var ju fascinerande att vi för första gången hade exakt samma åsikt. Precis. Ibland har vi haft mer ploppar än flippar och floppar. Ja, det är jättekonstigt. Men någon gång ska här vara den första. Ja. Okej, men då tackar vi för oss tycker jag. Tack så mycket. Tack ska ni ha, och tack för att ni har lyssnat. Ja. Ha det gott. Hej då. Hej.